Hjärtligt välkomna allesammans hit till julkalendern 2011 i sosse.tv. Jag ska väl säga god morgon, god middag, god kväll. Det låter väldigt bra, men vi vet ju inte när ni tittar på detta. Så att välkomna allesammans. Och vi som säger det, ja, det är Nisse. Och så har jag Roffe på min högra sida. Och vi ska sitta här och dela ut lite hårda julklappar, lite mjuka julklappar. Och det har hållit det nu i alla fall. Nisse, idag, vem ska få en julklapp idag? Sverige har fått en ny partiledare. En partiledare? Ja, och en partiledare som eftersträvar att ungdomarna ska ha lägre ingångslöner. Och själv är hon ganska ung, så därför tyckte vi att Centerpartiet skulle få nytta av det. Kan det vara Annie Lööf? Ja, vi tänkte ge henne... Men vänta lite grann då, om det är så, då måste det vara en liten julklapp till Annie Lööf. Det är klart en liten julklapp till Annie Lööf. Okej, så att Annie Lööf, vad får hon för någonting? Hon får en lägre ingångslön. Annie Lööf, god jul för oss i Sosse TV. En lägre ingångslön får du och lev väl.